Burton Process Flying V, en all mountain bräda till den duktiga lite mer avancerade åkaren som vill ha en bräda som funkar över hela berget, både pist och off-pist. Brädan har Flying V rocker profil, vilket betyder att den har en blandning av camber och rocker. Under fötterna, under bindningarna, så är en camber, alltså ett litet spann, samtidigt som du har en rockerprofil i mitten och ut mot nose och tail. Det här gör att du får en blandning av väldigt kvick bräda med bra respons, samtidigt som den blir följsam och lätt åkt lite mjukare underlag. När du trycker till brädan hårt på hårdare underlag så får du just den här spänsten och responsen som du får i en camberbräda. Samtidigt som med lite mjukare underlag så får du ut mer av rockerprofilen och du får en mer följsam och mer surfig känsla i själva åkningen. Brädan har också något som heter Frostbites. Det är en förlängning av stålkanterna ut från brädan. Det gör att du får ett bra grepp på hårdare underlag samtidigt som den inte nyper fast och hugger fast på mjukare underlag. Så en bra blandning mellan hårt och mjukt underlag. Den har även The Channel-systemet. Det är ett bindningssystem som bygger på en kanal längs hela brädan här. Det gör att du får ut ett väldigt bra tryck över båda sidorna på brädan. Du får ett jämnt tryck över hela brädan samtidigt som du också kan justera bindningen efter exakt hur du vill ställa in den. Du har många olika valmöjligheter för att justera bindningen. Jag skulle rekommendera att man har en Burton-bindning med EST-system för att få ut det bästa av just det här The Channel-systemet. Väljer du den här brädan så tycker jag att du ska ta en längd som är ungefär till hakan, en 15-20 cm kortare än vad du själv är, för att den ska funka riktigt bra till all-mountain-åkning. Burton Process Flying V, alltså en perfekt all-round-bräda till en lite mer avancerad åkare.